Hej, det här är inte Laura som ni ser, utan det är Emma, hennes bästa kompis, som ska spela in en liten video i hennes ställe för att hon inte kunde göra det. Och hon sa till mig, Emma, skäm inte ut mig nu, vilket jag inte tänker göra. Hon kommer inte ångra att hon gav den här uppgiften till mig. Och hon har inte riktigt förtroende för mig för det här, jag vet inte varför, men hon ska få se att I can do it. Och ni kanske känner igen mig från en tidigare video som Laura lagt ut, nämligen Rom-videon, där jag sitter på en buss och är väldigt fräsch. Men till min försvar vill jag bara säga att vi hade varit i Rom i en vecka som ni vet, och det hade varit påfrestande på många olika sätt. Och ja, Emma, alltså jag, hade valt att stanna ute lite för länge kvällen innan och festat lite för hårt, och då var det så man ser ut dagen efter helt enkelt. Ja, men som ni ser idag är jag pigg och fräsch. Ja. Och då när Laura gav mig den här uppgiften så tänkte jag så här, vad ska jag prata om? Så tänkte jag, vad har vi gemensamt? Och eftersom jag inte känner er, så det enda jag vet är att det vi har gemensamt är Laura. Och då så tänkte jag, vad ska jag berätta om Laura? Kanske någon pinsam grej som hon har gjort. Men då kunde jag inte komma på någon sån, så det blev inte så mycket av med det. Och sen så tänkte jag, boing, jag berättar något fint minne som jag hade tillsammans med Laura. Men då kan jag inte komma på någonting sånt heller. Så att det blir att jag pratar om mig själv helt enkelt. Och vad jag har förstått av de här videobloggarna, så ska man berätta någonting som gör att den här dagen är nördig för mig. Och då, det som jag kan komma på så här på rak arm, är att jag är väldigt ledsen för att jag kommer att missa Eurovision Song Contest finalen ikväll, eftersom jag ska på födelsedagsmiddag. Och jag vet inte om ni kanske tycker att det är nördigt eller inte, men mina kompisar verkar tycka att jag är största nörden ever, så att det är därför idag är nördigt för mig. Ja, hopp. Annars då, vad händer? Jo, jag kom på mitt bästa minne med Laura. Såklart, jag har massa sådana, jag skojade bara förut. Det var nog när vi var i Borlänge och kollade på Simon Norrskeden. Klara, du var med. Det var väldigt mysigt, även fast vi fick sitta på McDonalds och vänta i typ, ja, 5 timmar eller vad det var. Men det var mysigt ändå, vi kom varandra närmare, kände jag. Och förhoppningsvis så kommer vi att skapa nya, fina minnen tillsammans, bland annat i sommar. Och vi har ju hela livet framför oss. Ja, det hade inte så mycket mer att säga. Nike, hej hej om du kollar. Ja, och Klara, vi ses imorgon.